Men jag skulle vilja säga att det stora hotet runt omkring i omvärlden, i väst är det växande högerextremismen. I resten av världen så handlar det ofta om den våldsbejakande islamismen och det som IS skapade. I kalifatets skugga så finns de här krafterna fortfarande där. De har vilat under corona, de har varit aktiva för att försöka rekrytera genom olika budskap och konspirationsteorier. De har varit extremt aktiva, men de har inte gjort speciellt mycket på grund av social distansering och att världen har varit i en lockdown. Så det har varit rätt lugnt för terrorforskare, för terrorister, för alla. För det har inte hänt så många våldsdåd, men det kommer att komma när världen går tillbaka mot det normala. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.